Ja, hallå där, kära åskådare och tjänstefolk. Då tänkte jag i gryningen här spela ett spel som går vid namnet Smite. Och Smite betyder ju termit på svenska. Och då tänker ni, nej, ett spel där man är en jävla termit, det går inte an. Jo, men det gör det ju. Och i det här termitspelet så formas termiterna. Då tar ju en symbolisk skapelse av gudar då. Och då tänkte vi spela de här svenska gudarna som Thor och Torsten Flink. Och då börjar vi spela här. Och nej, vad händer nu? Nej, ja men då får man trycka typ 20 gånger tills den accepterar en. Nej, jag ska in. Och nu släppte spelet in mig här. Och då kör vi en klassisk 5-mot-5-are. För det gillar vi. Det är ju ett spel där man går i lanes och dödar folk och skrattar åt dem och hånar dem lite sådär. Och så vill man ha ju kills. Det är det enda man är ute efter, att döda folk. Det spelar inte roll om man förlorar så länge man har bra stats. Det är ju då det är kul att posta på Facebook. Jag fick 10-0. Ja, spelar roll om man förlorar. Ja. Och då får man vänta här på folket tills de kommer in i spelet. Och ja, så ser det ut. Man har menyer här och man väntar. Och där uppe i högra hörnet så har vi tiden. Nu har det gått 40 sekunder. Jävligt tråkigt. Det kunde gå snabbare, men folk... Ja, de är som de är helt enkelt. De är lite speciella och det är inget man kan håna dem för riktigt. Nej. Och det står att man ska gilla dem på Facebook här också. I hörnet här. Ja, gilla oss på Facebook. Eller på Twitter. Eller YouTube. Eller Instagram. Vilket är en bilddagbok för dagsföröknar. Och nu har det gått 1 minut. Lite över 1 minut faktiskt. Snart blir det 2. Och det är tråkigt. Det är jävligt tråkigt. Det är bara pusta ut och vänta. Pusta ut och vänta. Ja, för jävligt. Nej. Nej. Man kanske skulle gå och ta sig en... nu börjar spelet. Jag tänkte säga att man kanske skulle gå och ta sig en... oj. Herregud. Ja, men då får vi välja gubbar. Jag vet inte fan vad jag inte snackar om som vanligt. Ja, men då tar vi Ratatusk. Ratatusk, det är den där jävla lilla jäkla råttan som springer upp och ner från trädet Yggdrasil i Asatron. Jävla lite lömsk jäkla råtta. Och han vill man ju vara. Han är svår att spela. Han är svår att spela. Men vi tar den ändå. Han är inte heller bra, men vi tar den ändå. Det kan gå lite vad som helst. Och då går man i djungeln. Då får man säga till folk. Hallå folket, det är jag som går i djungeln. Ni kommer inte se mig på hela spelet. Jag kommer bara vara där och plocka nötter och sånt. Och nu vet ni det. Och då säger de okej. Och så säger han sap. Det betyder what's up. Med ett extra p. Bara för att just skaffa en liten strängare stämning i ordet liksom. Och ja, så får man sitta här i 30 sekunder och bara vänta och vänta. Och medan man väntar kan man kolla på skins och suktas lite. Den var fin. Nej men oj, den var fin. Oj, hur mycket kostar den? Ja, 200 spänn. Ja men, det går ju an. Det är ju som en macka. Ja, och nu börjar spelet. Får man vänta lite här. Och medan man väntar kan man sjunga lite. Jag kanske ska framföra en liten låt här så, när det är Melodifestivaltider. Vår kärlek är en förlorad sommar, ett sent augusti där våren blåser ut. Och jag bär in kopparna och faten en stund till i vaken om du vill mig någonting. Känn hur luften får höjd, se hur havet blåser upp. Hör hur hjärtat bultar i oss. Klart, färdigt. Och då börjar spelet. Och oj, då har jag ett ekollon här och det kan man uppgradera. Men tänker jag att, jo det tänker jag fan göra det första jag gör.
ett ekollon till mig. Och ett par skor. Jag kan ju inte traska runt i skogen barfota heller. Det har jag gjort för många gånger och då kan man trampa på getingar och det är ju inte skönt. Det är inte skönt. Nej. Jag glömde gärna sedan relik. En replik som den heter på svenska. Och då tar jag den här och jag ska nog välja det här huvudet. Det är en hammare förresten. Och den gör att man kan slå ner monstren i skogen lite snabbare. Den är inte så användbart på slutet på spelet, men i början så är den jäkligt bra. Och så ser man här, XP Camp, Mada Camp. Och så är det en XP Camp och Damage Camp. Och vi börjar på den här sidan, så vi kan ta mana. Men nej, nu försöker det där jävla drakäcklet ta vår mana. Det är min. Vad fan gör du? Det är min också. Nej, du ska gå härifrån. Jag behöver inte din hjälp. Drakäckel. Nej. Nu går du härifrån. Och så kommer en till jäkel, en jävla apa. Nej, det är min skog. Hör ni det, era jävla? Då kan man skrika till dem. Att ni får inte vara här. Så. Nu skrattar jag åt dem, hånar dem. Då förstår de. Nej, vi ska inte vara här. Och så tar de mina minions. Din jävla, jävla apnäsor. Nu kommer det gå dåligt hela spelet för mig. För nu kommer jag bara... underlevelad här, för att de går in i skogen och bara, ja, vi kan ju ta alla hans grejer och, ja, så länge jag får dem så vinner vi, tänker de då, men det så är det ju inte. Och jag fick alla för mana grejen och det var bra. Tackar. Kan man ta ett litet liv där. Och då går vi vidare till Tyrannosaurus Rex, som står här med sina betar. Ja, stor är du, men du är en vekling. Dö för mig. Ja, dö för mig. Somna in. Ja, duktig pojke. Och då går vi på till andra sidan. Vi kan ta lite liv till här när det ändå tog slut. Då får vi gå på den här sidan. Och djungeln, den är lite krånglig, lite svår navigerad så här. Och vi är en liten ekorspojk, så ja. Det är som det ser ut helt enkelt. Det finns inga annat mer att säga om saken. Och då tar vi fåglarna. Alldeles själv den här gången. Ingen som stör oss. Dö. Väldigt bra. Och sen förstår inte jag varför det är så här i spelet. Det finns en damage camp här och den behöver jag ta för att få XP. Men jag kan inte ta deras aura för jag har ju den mana auran. Så det är lite knäppt. Kolla nu, ska vi se här. Det får de patcha för fan. Har väl en liten sten här, man får en aura, men det går inte när jag redan har den. Fjävligt. Och så får man kolla på kartan hela jävla tiden också. Var ska man hjälpa till? Var ska man gå? Och nu är jag förvirrad igen. Var ska jag? Här har vi något trevligt. Ja, men då går vi höjt. Då tar vi de här jävlarna. Whoopidisi. Jag dör för mig. Sådär. Och så behöver någon hjälp när de pratar med varandra i chatten. Hjälp mig, du har en sten. Ja, precis. Och så går vi back. Vi går tillbaks. Helt enkelt. Vi får uppgradera våra skor, tycker jag, Vincent. Och det är det enda vi kan göra just nu. Kanske köpa lite mer pots. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag vet inte hur många gånger jag tryck. Det var 5. 5. Det är ett trevligt nummer. Ska vi se. Vi har en kompis där som håller på där. Och vi har en i mitten och en där. Och då går jag in i skogen igen. Jag låtsas som inte att jag är med i spelet. Jag bara låtsas springa runt här och försöker, jag vill bli ignorerad så att de, ja, gör shit och jag gör mitt, så att säga. Och har det här en liten hippogrip i skogen också. Förstenad. Det är ju för att hippogripen från Harry Potter, han gick ju och kollade in i basiliskens ögon och varit stenad. Eller så kollade han i Medusa och varit stenad. Eller så kollade han på en vacker tjej och blev lite hård. Ja. Det kan vara många sätt det har kommit för. Oj. Kommer de in i skogen och tar mitt, ni jävlar? Nej, men nu jävlar. Nu bråkar de med fel person här. Nu ska de dö. Va? Nu tappar jag bort dem. Men jag kan ta deras jävla fåglar istället. Som hämnd. Jag kan slå hammaren på dem. Puff, den dog snabbt. Puff, puff. Och det som är bra med ekollon är att man kan uppgradera hans ekollon när man är i skogen. Så man behöver inte gå back om man inte vill. Och det är väldigt fiffigt.
Lever de här? Nej, det var de dödade, va? Japp. Ja, då tar vi mana-gubben. Liten trollkar. För hela mig mitt i sammanhanget. Och så kommer han dö. Du ska inte passera mig! Som han säger i Hobbit. Och ja, så tar vi den. Lite mer liv. Oj, nu måste vi rädda vår kompis här, eller? Nej, jag ska inte rädda han. Jag ska bara försöka ta en kill. Det är min... Vänta. Vänta, var är jag någonstans? Det är deras torn, det är mitt torn. Det är vår torn. Jag blir så förvirrad. Jag blir så förvirrad. Kartan är så förvirrad. Man har bara en liten vit, liten prick. Ja. Och då är det svårt att veta var man är då. Och så dödade jag den och den. Ja, jag kan lika bara döda de här jävlarna. Varför inte, varför inte? Smaka ekollon. Oj, ratatask. Oj, ratatusk, ratatask. Ja, hur man nu vill uttala det. Oj, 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 oj. Ska vi se om vi kan få lite action nu. Vi blev level 6 och vi har vår ultimate attack som är lite ratatuskig. Då ska jag försöka... Nej. Aj. Ja, jag går hit. Försöker ta den där jäveln som står här. Är det en drake? Nej, jag vet inte vad som händer nu. Jag ser ingenting på kartan. Vart ska jag? Vart är det munda? Man blir så förvirrad. Ja, jag kan försvara mitt torn här borta i alla fall. Det är väl vår torn, hoppas jag. Annars kommer jag dö. Uff. Dö mannar. Oj, oj. Det här hade vi någon jävel. Han sköt mig riktigt hårt där. Då får jag backa helt enkelt. Jag klarar inte av det här. Jag får backa. Oj, oj, oj. Kommer sol också. Uppgrädda skorna. Ja, ah, nej. Jo. Ja, ah, vi kan göra det. Blir lite snabbare. Ja, ah, vi tar den. Ja, du är så magisk lilla ekorrskutte. Och då går vi höger till den där fågeln. Smaklikt. Ekorrar gillar fågelkött om inte ni visste det. Och nu är jag hungrig. Nej, flyddar jag jäveln. Nej, jag får ingen action i det här spelet. Det är det som är lite surt. Jag får skjuta mina ekollar på de här små och... Ja, slår dem lite i käften. Oj, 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 säger han. Oj, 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 oj! Jag ligger inte efter i level i alla fall. Och jag har inte feedat, så... Bra, det går bra än så länge, skulle jag säga. Det går bra än så länge. Och här har man en apa. Här är min trollkarsnisse som jag dödade förut. Här är väl lite fåglar. Ja, de kan man ta. De kan ta. Jag kan ta dem med hammaren. Puff! Ja. Som ett snoigt fågelägg från en död hönsmamma. Och så går vi upp hit. Höger. Nej. Jag är så förvirrad nu. Jag gör inte så mycket för laget just nu. Vad är det här för något? Ja, det är en sån här en vard som kollar på kartan så man kan se mer av kartan. Oj, där har vi en liten medusa. Jag kan döda henne. Jag kan döda henne nu. Ska döda henne? Okej då. Det gör jag väl det då. Nej, det buggar. Fuck. Oh. Där fick jag, haha, en kill till mig. Oopsie. Och så hela jag mig. Det var lite sneaky. Det var lite sneaky. Jag var som den jävla äckliga råttan jag är. Ja, hoppa från gren till gren, skala kotten på barnen och sen dödar jag dem. Oj, oj, oj. Här är fight i mitten. Ska jag verkligen gå dit? Jag har inte så mycket liv, jag har inte så mycket mana. Nej, jag får klara sig själva. Jag tar fåglarna istället. Oj, oj, oj. Hammare! Puff! Ja, ja. Och sen efter det så går vi och tar damage camp. Det har vi inte gjort tidigare, va? Ta vi de här jävlarna. Oj, oj, oj. Oj, vad de slåss. Oj, vad de slåss. De försvarar sig från en liten ekorre. Nej. De får stryk ändå. Det brukar jag också få när jag går in i skogen. Det kommer en ekorrejävlar och försöker skala facet på mig. Och äta det saftiga innehållet. Och nu, oj. Nej, nu råkar jag trycka fel knapp. Men, ja. Ska uppgradera ekollet. Ska vi se här. Tar vi den så fastnar de. De hela mig. Ja, stundar.
Ska jag ta elen? Ah, jag tar elen. Nej, den var så dyr. Fan, jag köpte fel ekollan också. Ja, men då tar vi en gula då. Som rekommenderas ändå. För de fastnar ekollanen på de små jäklarna. Ja. På låren fastnar de. Ja, då går vi hit. Då går vi hit. Vi måste defa. Vi måste defenda dem. Skydda tornet, mannar. Skydda tornet. Oh, ja. Då kommer jag hit. Och nu är vi tre här. Då kanske vi kan mörda de jäklarna. Ja, då gör vi det då. Vi mördar dem. Kom hit. Kom hit, din jäkel. Ja, kom då. Ja, då. Ja, då. Så, ja. Så, ja. Jag bara lägger dig på rygg och dö. Nu ser en liten ekorre. Puff, puff, puff. Ja, än så länge så går det inte så dåligt faktiskt. Än så länge går det inte så dåligt. Ja, kan vi hjälpa dem pusha lite här och ta tornet kanske. Ja, det är ingen som kommer bakifrån. Nej, nej. Man måste alltid kolla lite bakifrån om det kommer någon. Och det gör det inte just nu. Jag får vänta på våra soldater. Så de får stå. Nej, nu kom det en jäkel också. Men då skjut. Nej, vad händer med mig? Det är ju dumt. Aj, aj, aj. Det är Poseidon och Sleipner. Oj, herregud. Nej, nu springer vi härifrån tror jag. Eller ska jag hjälpa? Nej, nej. Vad är det som sker? Vad är det som sker? Oj, oj, jag får hoppa härifrån. Scheisse. Ja, jag får hoppa hem. Jag får fly. Fly fältet. Det kan man göra med ultimate-attacken. Antingen så flyr man eller så dyker man på de jävlarna. När de försöker fly rakt i ryggen. Ja, vi kan lika bara börja med en liten hammare. Vi behöver inte defend, tror jag. Ingen defense, eftersom de verkar vara lite små veklingar än så länge. Oj, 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 nu händer någonting i mitten här. För jag kommer hjälpa. För jag kommer hjälpa. Nej, kom hit din jäkel. Kom hit, nej. Det var ju Thor av alla. Det var ju Thor med ett H i mitten av någon anledning. Det var ju Thor. Det är min ultimata fiende. Oj, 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 oj. Ska vi se, Medusa fick någonting. Ja, vi pushar den här linjen och får lite EXP-skit också. Åh, oh, fågeln här någonstans. Ah, han gick någonstans. Put in ut dit. Jag får döda de här jävlarna. Soldaterna. Hej då, soldater. Så kan man skjuta de här, men det gör inte så mycket på minions. Oj, oj. Oj, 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 vad de där. Oj, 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 herrejösses. Oj, där har vi fågelmannen. Här är också min lilla nemesis. Det är fågelmannen jag vill ha. Och Thor. Jag gör så här på fågelmannen. Oj, oj, tog halva livet på honom. Inte dåligt, inte dåligt. Och så gav han mig liv. Av någon anledning. Han bara, nej, du ska döda Rob. Oj, det var den där spelen som gav folk liv. Vad trevligt. Oj, aj, mitt öga. Gå in i mina bollar nu. Oj, jag går härifrån. Jag har inte så mycket mana. Är det okej om jag gör det? Ja, det ska vara okej. Ska vara helt okej. Ser ingen runt om oss. Förutom fågeln där framme. Ska han gå på mig kanske? Nej. Det gjorde han inte. Armor? Nej, inte än. Vi har inte råd ens. Ja, fortsätter vi. Fortsätter vi manar. Vi fortsätter rakt fram. Oj. Jag råkar slå till. Jag råkar slå till luften där. Så har han varit sur. Nej! Thor! Bra han för stats då. 3-0. Nej. Det är Thor mot ekorre just nu. Ratatosk mot lilla Thor. Vem ska vinna? Vem ska vinna? Vem ska försvinna? Och han är där. Och där är de. Ja, jag tar den där. Den här inne de märker oss. Mig. Oj, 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 oj. Ja, det gör jag faktiskt. Så där. Lite mana har vi nu. Och så kan vi gå fram här. Oj, vad mitt är torn dödas av Thor. Nej, nu får jag gå och döda den även. Vi kan inte ha det så här. Vi kan inte ha det så här. Kom hit, din äckel. Backar han helt? Ja, han backar helt. Fjolla. Kom han tillbaks. Han såg mig. Han var där inne, mumsiga lilla slämbiten. Oj, oj.
Ja, 6-7 till vårt lag i kills. Det ligger lite lika, måste jag säga. Lite lika. Men Tor gick höger och tog en kill, den jäveln. Ah, hur mår Tor egentligen? Jag får gå och hjälpa nu. Jag får springa och hjälpa dem igen. Nej, fan. Det här är inte bra. Fuck. Jag får gå runt. Nu tar de tornet och allt sånt skit, eller? Herregud. De tog inte liv på de här jävlarna. De fick kills och förlorade inte liv. Herregud. Jag vill ha nötter eller kommentarer då. Oj, vad ska jag göra här? Jag kan inte göra så mycket egentligen. Oj, shit, han ser jävla ultimate. Vad fan, jag blev så stunnad av det där. Ser inte att han kommer efter mig nu. Nej. Tack och lov. Oh, tornet dödade han. Vilken idiot. Han gick efter mig och dog. Vad fan, skylla sig själv. Vad ska man köpa egentligen? Lite svårt. Men så länge man inte feedar och så länge man hjälper laget så är det helt okej. Det är inte så att jag har gjort något negativt i det här spelet än så länge. Och det är trevligt. Då går vi till där. Nej, vi tar de här först. Fan. Jag ska upp en liten level. Vi har tappat lite level här. Jag är bara level 11. Och det finns ju folk som är level 13 och 14. Herregud. Ja, dö. Nu kommer det, kolon. Sådär, ja. Mer damage till mig. Jag ska se. Vi kan gå dit och vara lite sneaky, tror jag. Vi kan gå lite här och vara lite sneaky. Förväntat att de kommer fram här. De backar. Ja, Tor och halva livet. Jag tar den här så länge. Så får jag vänta tills de kommer fram lite. De är lite våghalsiga och så kommer jag bara lalalala och äter upp deras kött. Oj, nu kan jag få en till relic också i level 12. Han flydde hem, vilken nolla. Protect the middle lane. Oh shit. Dö för mig. Jäkel. Dö. Jag är ratatusk. Oj shit. Au. Det gjorde ont. Det smärtade. Nu har vi apan där också. Oj, vad hände här? Jaha, det var vår kompis. Nu har vi fyra kompisar här. Fan. Rena kurajreman. Åh, där har vi fågeleven. Oj. Han gjorde så nullt i den fågeln. Men blocka inte mig, herregud. Blocka inte mig. Rädda apan. Ja, där var tank. Ymer. Så. Nej, nu kommer Tor. Han gör sin ulti. Han kommer flyga ner på oss. Jag såg det där för 1000 mil. Jag är inte mycket mana heller för den delen. Nu kan vi jaga de jävlarna. Eller? Nej, det kan vi inte alls. Aj! Aj, så ont. Nej, vi skiter i det här. Jag går B. Jag måste ändå halla. Och ta en relic och sånt där skit. Då ska vi se. Vad ska man ha för relic då? Snabbhet. Så man kan springa med lite mer ekorrig. Ja, det gör vi. Och sen ska vi ha... Nej, vi går för lite defense, tror jag. Så ja. Ja. Ska vi pusha den lane kanske? Ja. Vi går vänster. Vänster ser bra ut. Att pusha. Krysta. Pusha. Och där var level 11. En liten snorkfröken. Kan jag ens ta den där även? Jag brukar inte kunna det. Han brukar vara för bra mot råttan. Men nu vet jag inte. Han kanske är dålig. Så vi ser här. Level 11. Han har 0-1. Okej. Och nu drog han någonstans. Han drog till sitt torn, han var så rädd. Herregud vad rädd han blev. Ekolon, kom till mig. Puff. Oj, nu vart han våghalsig. Men han vågar inte komma nära mig, man ser det på hans ögon. Jag går in här då, han får lalla själv. Oj, apan. Ja men, apan. Nej. Eller jo. Han gick härifrån så nu kan vi ju attackera lite. Sådär, trevligt. Ska
kan vi slå lite på tornet och ifall de skulle komma så kan jag ge min ultimata attack och hoppa iväg och fly. Men nu kommer den här. Han är lite våghalsig, han kommer dö tror jag. Kommer vi lyckas mörda han? Det är frågan. Nej, kolla hans liv, herrejösses. Och så kommer Thor, såklart han gör. Herrejösses. Och så teleporterar han hem. Jäkla otur man kan ha. Men det är Thor jag vill ha. Det är dig jag vill ha. Det är honom jag vill ha, Thor. Varför går Thor ner på mig, herregud. Jag får göra min speedboost och springa iväg nu. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Och ja, mana. Mana, tack. Finns det mana till mig, lilla ekorren? Nej. Nej, allt är taget. Ja, men då får jag gå hem. Då får jag gå hem. Och den har vi inte råd med. Vi har råd att uppgradera den till max. Den tar vi. Ja. Det gör vi faktiskt. Ja, det går inte så bra för ett team här, måste jag säga. Det onda laget har pushat mer och de har 11 dödningar och vi har bara 7. Mm-mm. Så kan det gå, så kan det gå. Hjälp högra nivån. Nej, jag är på den vänstra nu. Åh, jag fick ett torn. Trevligt. Så går vi här och så hoppar vi på dem. Bam! Oj! Ja. Nu tar vi soldaterna här med svärden. Ja. Ja, så går vi vidare. Vi går vidare, rakt fram. Rakt fram vi vandrar vi. Ska vi ta till torn här medan de är upptagna på andra sidan. Jag är en sneak ekorre. Intressant, intressant. Intressant, intressant. Så vi får göra vårt jobb som vår, den ekorren vi är. Vi får ta det här tornet i bakryggen på dem. Fast de kommer väl marka det snart och komma till mig. Oj, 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 oj. Tar vi de här? Oj, oj, oj. Puff, puff. Nej, de märker inte än så länge. Nice. Tar vi tornet här då. De märker ju ingenting. De är ju helt puckade. De är bara ute efter de där jävla killsen. Det får de skylla sig själva då. Oj, nu kommer Thor. Ska han gå efter mig? För jag kan bara fly om han går efter mig. Ja, han går efter mig. Kom då. Oj, oj. Va? Jag äger han. Oj. Jaha, nu smet han igen. Oj, oj. Jag märkte inte att han var där. Shit. Jag tror han var en av min kompanjon. Ah, det där var dumt av mig. Det var jävligt dumt av mig. Jag tror det var en kompanjon. Och så var det inte det. Herre Jesus. Vi ser vad jag gör här. Ah. Nej. Ja. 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 Ja, den kan jag ta. Lite mer damage. Lite mer damage. Behöver jag inte det riktigt. Jag kunde ju ta Thor en mot en. Och Thor är... Thor är deras näst bästa kämpe. Förutom Ra då. Eller Ra är inte så bra. Han får bara mycket kills. Eftersom han har så mycket damage på sina spells. Ja. Ska vi se. Mitten är ingen. Och höger är två. Uppe är två. Ja, då är det mitt uppdrag då. Jag får gå i mitten. Ser så ut. Fick jag tornet där ens där uppe? Eller är det bara ett slag kvar? Det är frågan. Ska jag gå och hjälpa de här? Ah, jag får gå och hjälpa de här jäklarna. Eller? Ser så ut. Oj, oj, oj. Där har vi fågeljäken. Han kan inte göra så mycket faktiskt. Mot min briljans. Au, oh, fuck. Det är ju ont. Det var lite dumt att jag hoppade iväg. Jag kan dyka ner på den. Oj, vad fan? Vem var det som... Ah, aj, aj, aj. Vem var det som slog på mig? Jag vet inte själv. Har jag luften fri? Kan jag gå och be? Är jag luften fri? Har jag luften fri? Är det någon efter mig? Fuck, det är en som är efter mig. Nej, han ser inte mig. Fast idiot, han kommer hit så de ser mig. Ha, då såg mig inte. Ja,
skönt. Då tar jag den. Då tar jag den. Då tar jag den. Då tar jag den. Och så fortsätter vi i mitten här då. Oj, jag tryckte fel knapp. Aj, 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 min kompis. Nej, min kära omen. Där är det här. Där är ju fan Thor. Kom, Thor. Vi ska en mot en nu igen. Utan minions. Men nej, det var inte en mot en. Han bara flyr också. Det är inte så enkelt att tala om när han flyr. Folk är så snabba på det här spelet. Man har ingen chans. Han bara flyr och flyr. Är det någonting som händer här? Ja, de tar någonting. Det är nice. Du kan hjälpa dem att ta den här guldmackapären. Som jag ändå är en sån här djungelmackadör. Sådär. Jag tog ju hammaren på han så det var jag som fick sista slaget. Jag vet inte om det har någon innebörd. Men ändå. Det var Medusan i mitten och Thor, om jag inte ser fel här. Ja, nej fan, det är ju fan tre pers. Oj, jag får snika förbi dem och det gjorde jag utan att märka. Nice. Jag får jaga den här snabbmarkadören. Vad tog han vägen då? Nej. Ja, där fick jag en. Där fick jag en. Och där är fågeln. Jag kan ta fågeln med enkelhet. Haha! Dö, fågeljäkel! Och nu är någon kvar här, va? Eller? Nej, alla är döda. Så, då pushar vi på här. Pushar vi på. Ta vi dem! Nu tar vi dem, jävlarna! Nu tar vi dem! Nej, vi talar för Fenix. Vi är minions. Vem ska blocka Fenix, har ni tänkt? Inte är det råttjävlar i alla fall som tänker göra det. Det är ett brott som inte jag har begått. Oj. Då kommer det. Nej, vi hinner inte, eller? Men sluta, du kan inte gå B här. Du har ju fullt liv allting, jäkel. Jag ska på, då får jag slåss mot den här Thor mitt i allt. Åh, Thor. Låt dem fly, låt dem fly. Låt dem fly. Så går jag B. Jag går back. Helt enkelt. Och köper en sköld. Ska se om det finns några trevliga pots att köpa. Ska se, vad gör den här då? Ah. Ooh. Ah. Den är nice. Den tar jag. Kanske lite tid att ta sånt, men... Jag kan väl ta det just nu. 25% mer attack i 5 minuter. Ja, användbart. Användbart. Ja, då rullar vi på. Rullar vi på med lilla ekorren. Oj, oj. Så jag går in i djungeln och tar lite damage camp. Ja, jag får nog göra det om det... Nej, men. Nej. Nu är det för löjliga. Här var någon jävel, såg jag. Här var det två jävlar. Ja, ja. Ja. Ja, kommer jag bakifrån här och skrämmer livet ur dem. Här är jag! Åh, men du är lite rädd nu, Mr. Fagel. Men du är lite rädd. Ja, såklart det blev det. Så tror han, jag är så snabb. Men så visade det sig att jag hade den... Oj, fuck. Det var lite slöseri faktiskt. Och... Nej, där är två. Men jag borde inte gå in där, faktiskt. Jag vill bara skrämma dem lite. Jag slösar ändå på min ultimate där. Boop! Oj, oj, oj. Vad ska jag ta upp? Oj, oj, oj! Oj, shit. Där kom han. Flygande från ingenstans. Aj, aj, aj. Tror du att du är galen, eller? Ja, du, jag tror det också. Jag tror också du är galen. Ja. Dö. Dö. Just die already. Killing spree. Ska vi se här. Jag borde gå med lite mer attack faktiskt den här gången. Jag är egentligen lite tanky men jag borde gå attack. Ni ser ju hur det går, ni ser ju hur det går när jag attackerar. Ja, den kan vara användbar. Den kan vara användbar. 3% blir attack av min mana. Och jag har 1000 mana. Så 3% av 1000 är 30. Typ. Så 30 extra damage som jag tar den där då. Ja,
Ja, funkar för mig, funkar för mig. Och där har vi medusan. Hon skulle faktiskt kunna ta mig emot den, tror jag. Så jag drar härifrån, för jag kan inte stå där. Bara lalla runt. Ah, jag kan gå runt faktiskt. Jag kan gå runt. Nej, det gör jag inte. Eller? Eller gör jag det? Eller går jag runt? Nej, det gör jag inte. Eller gör jag det? Nej, det gör jag inte. Eller gör... Nej. Oj, shit. Nej. Ja, fan, vi går på de här jävlarna. Hejsan, hoppsan, faller, faller av. Japp, där fick vi en. Oj, där fick vi inte en. Men jag fick assist. Där fick jag en assist. Och vad var det jag sa i tidigare spelet? Man går efter kills. Och vem är det som har mest kills? Det är jag! Just nu i alla fall. Oj, oj, han gjorde sitt ultimate. Nu blev han lite rädd. Nu blev han lite rädd. Just. Oj, det var... Oj, oj, oj. Herregud. Aj, aj, aj. Ska jag hjälpa med apan? Jag försöker. Oj. Oj, oj, oj. Så backar vi och så gör jag min haste på de här jävlarna. Nej. Oh. Nej, fuck. Fuck my life. I'm out of here. Eller? Ja, jag kan inte gå på. Nej, ja, vad händer? Jag måste hoppa på land. Yggdrasil. Tack Yggdrasil, du räddade mig. Och skogen. Ja, jag borde ta någonting. Jag borde ta någonting. Mana? Ja. Ja. Då går jag ta mana. Nej, det är någon som håller på att få mer kills till mig. I don't like. Ja, ja, ja. Sådär, ja. Och så går vi med. Och var den här superpotsen håller på att ta slut. Den som gjorde att jag fick mer attack. Och jag... Jo, jag har råd att köpa en till faktiskt. Då gör vi det. Så vi håller dem... Håller dem rädda. Håller dem på fötterna. Så ja. Och så tar vi... Ja, vi tar, använder den när vi är lite närmare. Jag slösar mig med lite tid här. Ska vi se. Hur många lever räddomslag? 4. Hur många lever vårt? 4. Inte dåligt, inte dåligt. Åh, level 19. En level till och sen när man har max. Ja, nu kan jag använda potsen. Ja, blir du rädd lite, Thor? Blir du rädd för mig? Är det klart du är rädd för mig? Är du galen eller? Är det klart du är rädd för mig? Nej, fan. Vad händer med mig? Ja. Men kom då. Era bitches. Nej, fan. Fan, Thor. Oj, medusan. Jag kan inte ta henne, eller? Ah, jag sa att jag skulle dö mot henne. Nej. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Oj, oj, oj. Nej, oj, oj. Det var roligt. Ah, jag måste fly. Jag är bara en liten äckhåre. Thor efter mig. Han kan ju använda sin ulti och gå på mig. Ah, minions här. Nu såg jag mig på kartan till och med. Ah, ah. Bara jag springer iväg så. Ja, så där. Det var nära. Det var nära ögat. Nej, vad fan hände? Åh, det är en bugg i spelet förresten. Ibland slår gubbarna av sig själva, speciellt när man gör så här recall. Och det är jävligt jobbigt faktiskt. Jag behöver uppgradera ett vapen till och sen har jag fullt. Not bad. Och det är någon som sa att Jurok. Jag tror det var till mig, jag hoppas det. Tack Ymer. Tack min vän. Men du är sån gentleman. Ja. Och nej, vad skulle de nu? Nej, jag vet inte vad vårt lag håller på med riktigt. Jag går till damage, jag behöver fan mer damage. Inte riktigt, men ja, de vill ta den, jag ser. Men jag ska ta dig först. Och sen kommer jag hjälpa dem. Sen kommer jag hjälpa dem. Ja, det är inte bra att det här står oanvänt. Nu kommer jag. Nu tar väl det där monstret, eller? Tar de inga monster? Nej, då slåss. Oj, ska jag hoppa in här? Jag vet inte hur många de är, hur många vi är. Det ser ut som de är fler än oss. Oj, jag gick in i vattenpölen. Inte bra. Jag fick i alla fall assist på den, tror jag. Min son. Oj, där har vi en jäken. Oh, shit. Ah. Jag fick inget där, men... Vi hjälpte så åt, vi hjälpte så åt. Jag kan göra dem lite haste, här får ni haste. Så vi kan springa snabbare till Titans sen. Kom så tar vi Titan.
Den är så enkel. Jag ska smita den. Oj, nej, kunde jag inte. Eller? Aha! Nu jäklar, vinner du i spelet! Oj. Fast jag är en liten ekorrjävel. Men kom då. Varför går alla B? Jag kommer ju fan dö. Fuck. Ja, men så dog jag! Herregud. Ja, men vi vann. Men jag skämde ut mig i slutet. Nej! 11-2. Nej! Nej! Nej, lilla rätta tusk, du dog! Du fick inte vara med. Du fick inte vara med och ta emot vinsten. Nej. Ja, vi vann i alla fall. Det var skönt. Det var skönt. Och nästa spel tänker jag nog köra Ymer, eller Thor, eller Loke. Jag har faktiskt inte spelat någon av dem tidigare, men... Ja, jag tänker bara spela de svenska gudar. Ja, så är det. I alla fall när jag spelar in. Där har vi lilla Ratatosk. Så söt. Kolla på han med sitt lilla ekollon. Gullig, gullig. Han hånar han. Fan, är så ful och tjock. Här får du ett ekollon. Och där får du in din rumpa. Vad gjorde du med min rumpa? Ingenting. Åh, det var inte jag. Det var han, Ratatosk. Ja, det tror jag verkligen på. Varför ska han vara intresserad av mig? Jag är en människa. Åh, jag gråter. Oj. Han är så lömsk. Okej, då ser vi vad jag fick. 11-2-7. 14 000. Ah, vi fick mest pengar i laget. Mest pengar i spelet. Mest kills i spelet. Men jag dog inte minst. Jag hade dött minst om jag inte dog ner i slutet. Då hade jag dött en gång som två andra i spelet. Full bild nästan. Level 20. Roligt. Det var ett roligt spel. Ja, jag tackar för mig. Adjökens.